Och inte bara oss innan det femte åt dig att det är lycka att täcka oss inte samman om det som vill häva. Häva vi i djöknen. Så lät oss bara be samma först. Färg vid prus och tacka till er fyra till den väldigt nöje som du visar på den önaste där färg. Vi tackar till er fyra till ett år. Fjärdla prätkan som väljer visar och om vägen till hur vi kan bli säl, hur vi kan vara ettensom. Och färg. Och vi har suttit i ösen här att det är inte ofta eftersom som vi talar som höjmen helt och färg. Men bara inte övrigt. Bina lum att du ger nöje till att tåsa och andans kraftfärg och östens lustar att jag välja skulle suttit i färg. Bina för anker som som ivast och som tänker om färg att han välja kan vara samfört om. Det här ber vi till närlig om och välja ska komma att känna Herren Jesus Kristus. Och uppleva sällan att han ber i närlig om som är Jesus Kristus. Tackar därför i allt och Jesu namn. Amen. Jag hade vill göra att jag vill läsa från Matteus 5 här som vi finner fjällarbrattningarna. Och vi läser från vers 8 och vi läser den första 12 versen. Och här ständer. Ta jag nu sa falche för han ena fjallet. Och då han hade sett sig kom lärsvännerna hansära till hansära. Han lät upp munnen, lärde tar och säga. Säler henne fatak i anta, du rydde himmel rydde törra. Säler det som syrtja, du te skulle vara trösta. Säler henne späkföra, du te skulle vara görna. Säler det som hunkra och tyst efter rättvise, du te skulle vara mätta. Säler henne miskunnsomo, du te skulle finna miskunn. Säler en hjärtaröjna, du te skulle sucha god. Säler te som får frivilliga, du te skulle kallas bötengods. Säler te som är ätsökt för rättvises skuld, du rydde himmel rydde törra. Säler tid, ta det spotta tikkon, söka ät tikkon, likva allt illt om tikkon för mina skuld. Glädjst och fäcknest, du löntikkara är stor i himlen. Såla är sökt att profeten och i våra fyra tikkon. Nu här har vi ett värdin, ja, tar man första fyra sälen och ifall du kan ha utan samma att armen färre in och ta, ta femte sälen som är av våra miskonsamor eller uppleva miskon. Och vi tar att säga att detta här är en fylltje av den första sälen och till nästa, till tre, till fjärde, till femte. Och detta är faktiskt att Jesus väljer visar och om vägen som han säger långt i tre verset han börjar i prätningarna. Säler henne fattig anta, tog rydde himmel, rydde törra. God inser att geva oss en glädje och ett nöktsämme och han inser att geva oss rydde himmel, rydde till himmelen och i arv. Och han visar oss att detta är det som det är långt här, det är långt och säl. Så han viser faktiskt gosse vid, man kan också säga gosse god hever viska ui akara löyve och gosse vid kommer fram till det. Den första som sa till er är att säl är dig som är fatök i anta. Och det här tar vi om att vara fatök i anta till en som säger han är invartis, han är ansch. Han är bittande fatökor. År i härpoint, i flera år kunde brukta griskon från fatökor, men heter att vara bittande fatökor. Han är avhängig av öron. Lazarus, Rygaman Lazarus mot Östenbörren, ja, är att han bittar, han vantar att få av barnen från det ryka. Så heter det de som får almos och de som livet av att andra göra dem, till att vara bittande fatökor. Och vi fortsätter Östenbörren. Att Jesus han inte bara gör det här, men han gör det östene mitt landa och i Matteus 19 tar jag en onkling som kommer till han, Matteus 19, vers 16-26. Här är det en onkling som kommer till han, han säger, vad gott ska det göra för att det ska bli frälst? Jesus säger inte, han säger, jag ger dig fri, jag ger dig glädje. Han visar han på inte av lövna. Han säger, du ska det inte, du ska det inte, du ska det inte. Och han säger, jag har gjort allt det här. Men tar det Jesus välja vid visan att, ja, men vill du välja att fullkomna gängande löve? Så måste sälja allt det du har gjort till fatakon. Jesus mente inte att vi skulle sälja allt och att vi skulle uppfylla alla lånar för att bli frälst. Men han visste ju att Gud kräver detta. Gud kräver fullkomlöka. Och vi såg att han gjorde det inte bara för den här unga mannen. Han gjorde det också som en lärarsvännande. Då lärarsvännande tar höjret till att säga, ja men hur kan han vara frälst då? Och Jesus han svärar i vers 26 i kapitel 19. Matteus 19, vers 60, han säger sådär, men Jesus huggde ju på att här och säger vid här, människan är hette omöjligt, men god är allt möjligt. Alltså vi öron och öron, jag finns på en fram, tar av skilt, jag tar kunde inte göra detta. Och det är det som Jesus östen gör här. Han visar oss att detta här är absolut inte näka vad vi kunde göra.
simpelt än. Och tog er det. Så det var fattigare antal till det första. Och tala ju så vi är till. Är vi för att syrja om och är synd. Är vi för att syrja. Och Paulus visste också nöjsne. Och vi har sett något runt. Ta han säger det här. Till sorgen och ger ett sinnelag i Guds. Viskar omvändning till frälso som ången enklar. Så god. Tjöken höjla i antal. Löjer folk till enkor. Ta det syrja det är ången. Ta det syrja det här ången rätt hos sig själva. Så var det löjt. Til og en enkur som god løyde deg og høyde anden, og den tredje sælen til å være til å være spek for til deg som velger. Man kan si at det er ikke bare suttet til ønsken, men det blir det å vende seg og vi måtte gå til og tar det til å være ivr ut i fjøre sælene som vi er i nå, at sæler til at det er hunkra og tyst etter rettvise. Hvor er det så viktig å gjøre dette? Hvor er det vi ikke må kopiere heimen og for å si, akkurat som heimen sæler vører, så sier, hvis du fortelser vørene så er alt godt. Tøy. Hvis vi gjør det på hendene maten, vil jeg vise fatrakere dømme, så er det mennesker som kommer til disse nye støvnene. Sel er de som hungrer og tyster etter rettvise. Til øye ringt er djøve folk til å ete som er proppmett. Og til det som heimene ofte, han er proppmett. Hvordan kunne vi gjøre det sveng? Jo, til å løye det gjennom selene. Og til å løye det tannveien som vi øsne suttje her på en, at det er for hungrer og tyster rettvise. Men til dømes Nicodemus, her synes jeg at det er noe i hans tro, da Nicodemus kommer og sier Jesus, vi vet at vår lærere kommer fra Gode, og ikke kan gjøre stedet som du gjør. Vi vil sagt, ja, fantastisk. Men hva sier Jesus? Sannelig som jeg sier det her, vi er en kjøttere av noen, kan han skjøtte rydde Guds, et eller annet føtter om han fra. Nicodemus, du må ikke ære selv, simpelt hent, det er bare et verk som Gode gjør. Så Jesus, det la han utrolig enn jeg var hjerte, at mennesker skulle komme til hese nye støvn. Han tok det ikke for å give, at mennesker bare så ut det, at gode kærløy, og han fyrtjøver, og så sier det sånn synd. Nei, han gjør det etter, og tog skulle vi lydde Kristus, vi skulle øsne gjøre som han. Och vissa människor har sent. Mitt land så gör det här ösne. Ta Jesus säger att vi sina lärsvänner Lukas. Trujtju. Ett linje evangelien säger att ösne. Ett latej. Det som optisk och talar sig Matteus, Marks, Lukas. Men Lukas säger det på händamatan. Och i Lukas 9 och vers Trujtju. Här säger Jesus. I sina lärsvänner. Och han säger vi alla. Vill onkel komma att han har mer. Må han. Är hon åkta sig självan. Och dagliga. Tack upp krossen och fylltja mer. Så du, det är otroligt viktigt att du är nog där allt det som du är. Och du tar dagliga krossen. Krossen är en mynd av en som dör. Du är dig, du är inte du. Det är bara er och till er öjna. Och detta ska du göra dagliga. Ända vi tryggvant. Vi må omgående hålla till det här åkken. Men det är bara Kristus. Och så säger han vad vi är. Och i förutgående verset. Tan och vil bjärka lövsöjnen ska missa det. Men han har missat livet till mina skuld ska bjärka dig. Så att du måste missa det liv. Heimer säger att du måste ha kjölsarledet. Du måste visa hur du är. Du måste spänna dig upp. Akkurat övrigt. Du är dig. Du måste missa dig själv. Så fast du Kristus och steg. Så fast du hans rättvis. Och du ger detta så otroligt allvarsamt till oss. Nu. Själv är det detta. Nu har vi vuxit några lunda hos Jesus gör det. Men hur kunde vi så göra det? Och bara vi inte har hämtat texten men så kunde östen för att så är det här och vill gärna visa en god mat att göra på er mittel annan som Jesus gör det vid de ungklingarna är att visa till lovarna. Så är det trobladgen blir ofta tann att nek människor och till flera som halvt hettar att i gamla testamentet tar var det frälst vid lov men i nya testamentet så är det frälst vid nöje. Tal säga folk säger östen ofta nät här att Gud kräver anki av syndarna anki, det passar inte. Syndaren kan inte göra det frälsa, men det märker inte att Gud inte kräver något av syndaren. Och det är akkurat det som Jesus visste, att det inte flera dömer. Och då är det att vi måste välja, sätta ett krav till syndaren, så att han kommer till den nyaste, att han får hungra och tysta efter Guds rättvise, som är dösten tås av omsvist. Nu, hur kommer vi göra det? Jo, hur gör det Paulus till dömes? Och Paulus läser vi ur Ron Brown. Herr Paulus väljan kanske inte brev och inte bok och bibeln för såna grönlig in och välja visar åkon hur så väljan är vid blöda frälst. Paulus vill välja visa att han i Rom är hur så han blir rättestjörder, höjla gjörder och dörda gjörder. Och han börjar till första och femta versen vid halsan men så får han direkt in och han får ta sig om kvärt är synd från 18 verset. Och han tar sig om synd och vilket synd kvärt är och i kapitel 8, kapitel 2
och kapitel 3 och ta han kommer till vers 18 där han lever vid synd och ta vi kommer 3 kapitel och vers 19 ut efter att han säger att ödler sek för gode och så får han säga ödler färna loj, ödler spilt och så framvis. Så Paulus pratikar om synd kvui sålas när en människa välja kunde sucha så det välja kunde föra hunkra och tysta efter rättvise Guds. Så det rättvisen är det här som vi manglar, det är det här som vi fattas, det är det här som vi manglar och tog föran in. Och då är för Paulus ösen in här och det som jag gärna vill visa nu till er jag vill visa det här att loven hon är en av bästan som för människor att hungra och tysta efter rättvisen och det ska vi bruka resten av tygen på. Nu, låt oss läsa där vi tar så Paulus i livet vi har tog som synd så kommer han in i 20 vers och 3 kapitel i Rombrand och tar sig den heter han säger sådär tog Antje hold vil rattvistjørs fyrir honom, altså fyrir gode av lovarskon. Vi lovene kjemur sannan av synd. Det som man sier her er at antje blir rattvistjørs, det blir antje rattor, frelstor, er fyrir gode vi lov. Men så sier han, men vi lovene kjemur sannan av synd. Dahl sier det så lois. Jeg satt nu helt av 20. vers i kapittel 3. Toi vi lovene kjemur kunnløgjen om synd. Det vil si da Jesus sier vi skulle ha fatt og i anda, vi skulle se ikke om akkurat synd etter en sæla og at vi hunger til stedet rettvis så sier vi at kunnløgjen om synd kommer i djøkken lovene. Så loven var given fire at vi kunne vite hva synd er, så vi kunne ha kunnløgget, så vi kunne ha vite, så vi kunne sanna hva synd verlig er. Og tog er det at han er givet i hans loven. Og for at vi langt i Rombrand, så sier Paulus et såløs i 5. kapittel vers 20. Men loven kom at rett. Hvor? Fyre er fattelig skulle være størst. Til her som synden var stør, var nøyen oppadur større. Så her sier Paulus, loven kom at rett. God gav og loven av fyre etter. Hva er fyre? Fyre er fattelig skulle være størst. Så att folk välja skulle sucha att det är fallen, ett störst fall. Och här är det här troplösen ofta blivit som vi kallar loven ut och säger nej, vi pratar inte synd, vi tar sig mat där, vi tar sig bara en fyrdjövning. Ja, men det sucha inte fallet, det sucha inte troplösen. Så loven är kommit in, simpelt en fyra, att göra troplösen kämpestora. Ju större troplösen är, ju större du särskilt detta är, att du har fattat granta och att du särskilt är synd, ju större särskilt nöjna. Det här som synden var stör, var nöjen uppåt det större. Så att ju mer du särsta, ju större blir nöjen. Ju mindre du särsta, ju mindre blir nöjen. Jag blir inte vis. Det tog det så allvarsamt. Och det är det som han ösne visar här på. Det tog är det att loven är inte något som är färd. Nu, som jag säger, jag gamla testamentet var det frälst vid lov. Och i nya testamentet var det frälst vid lov. Jag vill visa, jag vill tacka en person. Jag vill säga att det som var frälst i gamla testamentet, det var inte under lov. Absolut inte. Det var inte under loven. Inte på tammaten att de skulle röjna en rättvistjärn sig själva. Absolut inte. Och jag ska tacka dem och visa det. Paulus brukar det själva i Rombrand 4. Han säger det på en och i Psalm 2, vers 8. Säljert han och i hever finns ju missbrott sin i fyrtjärn och syns sin i fjallt. Det är David som säger det till er. Och i gamla testament. Vers 2. Säljert han med och i Herren inte tillrocknar missbrott och som inte hever svig och i andan. Vad säger David där? David säger ta med er säl, som vi brukar röra, som vi finner missbrotten i fyrtjön och fjalta. Och han säger, han är säl och han som har inte tillräknat synd och som inte har svik och i andan. Så han säger, bara så här, att jag har inte svik och i min andan. Hur kunde han, alltså det var vad jag säger, att hvis David var under lov, hur kunde David så säga att han var, och han var inte svik i andan till honom? Onkel kan säga, ja men det tror jag att han gör vidare, han skilder inte, han vet inte väl vad rättvist Gud säger. Nej, det är inte tog. Det lägger mig till vad han säger i Psalm 143, vers 2. Detta säger han med Gud. Och fär inte till döms vid tänare tågna. Kvöj, tog fyra tär är ängen som lever rättvist. Ängen, säger David. Ängen är rättvist. Det vill säga, David skilte öliga väl att han kunde inte leva ett rättvist liv i sig själv efter det som han klarade. Men samstundes tillräknar Gud hon inte sin
Och det var han glad för. Och det rör mig kvar jag för att läsa Tjöks Samhållsböckerna. Jag såg att Gustavs Mävren så väl jag sa att han ser rättvis. Hej, inte vi det som han gjorde. Han kvällde i öjna i nöjna. Så hette jag inte vi lovna att göra. Absolut inte. Så det som var gamla testamentet var frälst. Man kan säga outtryckf. Inte vi lov. Loven visste då bara att det inte var. Och då är det att Paulus som säger i mittlandet Rombrand 4 att han tåsar om, han brukar Abraham, han brukar David och han vill visa till honom att det gamla som är östen frälst vid trygg. Och då säger han i Rombrand 4, vers 13 då inte vi lovfingo Abraham och ögon hans era lyfte att han skulle vara arvinge till honom. Nej, vi rättvisna och i er är trygg. Abraham tror god till rocken rätt så. Så skall Abraham bli frälst ur man kan säga vid sig och loven var just läckes kommen ta. Så sucha tydligt att loven har omkant till rätt för störst här. Så det är gamla testamentet. Det var inte under lov. Absolut inte. Och i tamatan är det var att lada loven och att kasta i god till fraser. Absolut inte. Och tog er detta som heter Olvarsson. Och detta för Paulus, nu är vi och han för in mitt land i Galaterbrevet kapitel 3. Här han tåsar om till Galatia, samkomna Galatia, till varför han under loven att. Och här för han in och han säger mitt land i 3 kapitel vers 16. Här Paulus vill pensla det ut. Han säger 16 vers i 3 kapitel. Det här som är vill säga är detta. Sottmalen och framman ontan är stäfäster av gode. Kan loven som kom 430 år 17 inte sätta ur gilte så hon skulle gjort lyftet till anses. Nu lägg märke till att du särskilt för sottmallar här. Han säger, jag vill säga detta att sottmallen är framman undan som var stäfäster av gode vi Abraham. Kan vi veta vad sottmallen? Detta var att han tredje läser sottmallen som gode har sagt vid Abraham. Du kan läsa första målspöket attor och attor ändrar till gode sig. Jag ska göra det till störst fälk. Jag ska signa det. Och jag kjolt han är i ålöjen. Då är Sara här i ben för att det finns här haggar. Och det får sån norskmäl. Kapitlen 18, god tycker att du lyfter upp attor. Att det var en tredje läser sottmallen. Det vill säga god, jag ska vara trofast. Jag ska göra värst. Det var hessens sottmallen som var bindande. Och det var hatta som gödande för skövrigt. Och det var helt fast vid låga sottmallen. Den bindande sottmallen var nöje sottmallen. Lyfte sottmallen som man var kattlaver. Så det var frälst vid av nöje. Självande var det östen, skulle det östen halta låna. Men inte han förstand. Jag var inte klar över det låna så för det var tappt. Nej, alls inte. Och självande är vi det äldre inte fru från låg. Vi kunde inte föra bära och dräpa folk och se vid det kunde låg. På samma sätt att det kunde inte vara heller inte. Och då säger han att hans sottmallen som kom 430 var 17 kunde aldrig sätta hin ur gilte. Slätt inte. Gud kan inte säga, okej, okay, nu menar jag att jag vill lyfta, okej, okay, bom, skifta mening. 430. Nu, jag säger att jag vill lyfta, jag skulle göra det, men nu är det tid som skulle göra det. Det är det som Paulus redan får fram med. Och det här som är. Och här kommer så spurningar fram, ja men kvi i alla revuver kom god så vi låar sottmallen. Ja, men det är bara ett svär. Säljan nu tar ett hux om att hon krotista och var rattare för gode. Så var det bara ögn grundade för tog. Kvi han gjorde det. Han säger det i vers 9. Paulus sätter själv spurningen. Okej, okay, det är låar sott mycket värre till att frälsa. Kvi gav han så? Galater bra tro i 9. Nu säger han. Hva skulle det låan ta till? Kvi gav Guds låna? Det är inte skuld att hälta henne. Och han krävde det på tammaten att det får sin egen rättvise. Han säger det här. Jo, hon var lögt att säga för att lovbrottene skulle komma för dig. Simpelt än. Akkurat på samma sätt som det. Loven var lögt att säga. Tan lovar sottmallen kom att säga. Kvui för att lovbrottene så att han välja kunde sucha. Skod är så nöjrigor att han välja vill visa människan fär tro på lögen er. Så det vill jag kunna suttas ut lovar bra. Så det vill jag kunna komma till er kännelse av hesson. Det vill säga att fyra att jag vill jag skulle suttas att han fyra sottmallan som var nej, bara god, han gör det. Så tar han en sottmallan träd och han kör en lovar sottmallan så lösnar att jag vill jag skulle suttas att god kräver fullkom löga, han kräver hela löga så att jag bättre kunde kröka sig till att han fyra sottmallan. Det är det man är. Tog var lovar sottmallan kom. Lovar sottmallan var given. Fyre att synden skulle vara åpenbär. Så att troblöjen skulle vara större. Ju större troblöjen är, ju större vi suttar synderna, ju mer vi suttar konfattar i anta,
ju större blir nåje, ju större blir Kristus och Kristus är verkligen fyr i okon. Inte personligen, Kristus blir större, han är större och är fantastisk, men fyr i okon blir han större. Och det är detta det som Paulus visar okon. Det är inte en underfull nåje som god till. Så det vill säga att det är som liv och idéer som inte är frälst. Det är öll under lov. Vi tryggvande är inte under lov. Det finns inte då som nu. Men vi är inte under lov. Men öjna kurvant tryggvande. Öll som är född i den enda heimen är född massa in i enda heimen och tar under lov. Och Gud kräver av kvörjen öjnaste människa att loven ska haltas till punkt och prick. Han ser höjla lov. Och tog är det vi skulle kröta honom till hins hotmallan. Så vi ser att loven är ett väldigt anpå för att uppenbära synd. Fysa okon, sålösen av människor skulle hungra och tysta efter rättvise. Så det är sådär att det inte är ui tar egna löv. Nu Paulus självor kämor vi hessen här vi hessen personliga. Paulus var en självrättvise farsier. Mitt landa sådär vi i Filippe Braun kapitel 3 här han tosar om att han säger att tar Galatia, nej tar mer här tar jag sett, så att allt till halte, så säger han, jag kunde sett allt med halte, är det farsierare, omskåren åttande där och allt det här han visar hur dikter han hej, och så säger han att ta en lång grund kapitel, så säger han är vär är lovande och lastande och jag säger, kan man göra det? Han mötte det, trobladjen till Paulus med att Saul, han har Saul det var att han helt utvarstis jag är helt alone. Tals att han är inte baxa för rättvis Guds. Han är inte särskilt förtappad då. Han är inte särskilt sin. Jag är helt alone. Och då kan man säga att han är inte med lidnöd för någon att det tar sig om en krossfästan göta som tar ut av Golgata kross och det som syns i vajkan. Han kom man, alltså är stärskor, är hävd. Han sa det väl inte. Och då är det där vi syns här att han för in och han visar oss hver var det är verkligen att han att man kan säga att han väljer särhettar och han visar det, han blir personlig rombra någon tjej, jag tycker det är inte bara personligt, men till ösene att han väljer visar och hon gosse hver det börjar inte hon lägg mest till rombra och tjej och vers tjej här säger Paulus, hver skulle vi ta säga är loven synd och detta säger Paulus, han spyr är loven synd till han har visat och hon är loven hon visar och hon väljer eller att loven säger att du inte ska göra något och du sagt att du inte ska göra det så först du bara vill jag göra det ännu mer du håller dig kriver och då spyr han, är loven synd? Och han kommer in av den här spurningen och svärar på han är loven synd? Men än så så säger han, det är allvarsamt men är känt inte syndna utan vid loven det är allvarsamt att det är särskilt allvarsamt för det som håller till att vi inte skulle prata lov långt. Vi skulle bara prata nej på den måten. Men kära vänner, kör du loven ut så särskilt du inte nej. Nejen ger ju bara mening till att vi, man ska säga, skulle vara bjärgaj undan loven som du inte lever upp till. Men lägg mig till han säger det. Men jag kände inte synderna utan vid loven. Så Paulus säger, det som gör det här är att jag kommer att känna väl mina synd. Det är loven. Och gosse, det säger han också. Jag har inte känt gyrna om loven inte säger du måste inte gyrnast. Och jag tycker att välja att det är här Paulus knäckar. Jag tycker att Paulus som långt har sagt han har hilt det, har hört en legalism och har hört en lov som har hilt det. Och jag tycker att det har hilt det utvarstis. Men det som har hänt till Paulus som tycker att det är att han har börjat, han har kunnat sagt jag har omgående drivit näkran, jag har omgående drivit hår som har gifter och vajt som har gifter jag har omgående drivit hår eller silöse, omgående men jag tycker att som Paulus inte kunde säga och det var detta han kunde inte säga att han ångade i gyrnas det vill säga hela anden började jag visa honom men Paulus, du gyrnast jag är gyrnast och så får han pröva att lösa troplagan jag vill inte gyrnast mer, jag vill inte gyrnast mer men kan lägga mest till, håll det till kriv håll det kan inte påtjas för loven håll det vill bara ännu mer och kunde långa ner i kapitlen 8, 9 och 10 så kommer han så säger han, vad hände? Synden blev ännu mer. Man säger till att halte vill inte spötsas för loven och loven dräper mig. Inte det här bokstavliga, men jag blev driven i tandförstand att jag sa verkligen att loven inte kunde göra sitt arbete. Loven visste mig bara att jag gör det här som jag ville vid halten. Jag märknade inte. Försvärlig. Det är det som jag visste.
Och det är som en lögn säger. Och här är det efter en troplöjt som helt nekt folk gör. De får ofta in och säga, och särskilt om de brukar den första versen i Ron Brown, så får de ofta in och säga, ja men troplöjten vid lögnen är till att hon provokerar och att synta. Och tog är det som Paulus säger här, jag kände inte gyrna utan lögnen säger att du måste inte gyrnas. Men lägg mig till, jag sätter en spurning. När var det du för att gyrnas först och för? Kom gyrnden ut under löjven först och för, ta i lögnen kommer säga att du måste inte gyrnas. Nej, själv han inte. Gyrnden var där. Lögnen prokerar inte folk till att synta i en förstand. Tänk om Guds synd åt honom om han inte lov är, han inte lov är. Till dömes i första Mosebok kapitel 6, 6 och 8, här vill jag ha vattflöna. Här var synd över alla hjörn, alla vem, här var inte lov. Gyrnd och allt mer är. Så loven skapar sig gyrndna, men det är hållet som kommer vid gyrndna. Och då är det att han säger i den här sättningen att jag har inte känt gyrndna om loven inte säger att du måste inte gyrnas. Det vill säga att gyrnden är där. Men nu verkligen kommer han att känna och uppleva att det ska efter gyrnas. Det är bara samma att en människa som inte är tryggvant. Han kanske dräcker, lurer i hår och silas. Han säger att jag har inte känt sannolikt med det. Gyrnden är där, han vill göra det. Men, det som Paulus menar vi här, tar han som kommer in och håller andet för in och samför han om i sig syndna och säger det är skövt. Ta er det att hålla sig i att han går för att det är skövt, men det är bara inte mycket. Han klarar sig att lätta vara. Han klarar sig att lätta vara. Och synden blir större och han blir långor och han maktar det inte. Jätte mössamt, jätte sträva över under lövna. Hvis du läser Bölgen och John Bunyan och mäter den här så levde han i 18 månader under oss när. Men Halianten arbetade i hans liv till han väl kom till er i ånden. Er mäknade inte, klarade inte. Ta er himmelen öppen. Ta för Halianten vad gör och pojkar åken ut av Golgata Kross och visar åken av Kristus. Och tog er detta så allvarsamt. Loven, lät åken prätika lovena. Lät åken visa åken av bötterna lovena. Lät åken visa dem att Gud kräver fullkomlöjka av dem. Han kräver att loven ska haltas. Så lösner att det är värliga att få en samfunn och välja suttja hittar och att det kan suttja sina förtappta stöv och syna för att det är värliga att suttja gos är väldiga närryga goder och måtte han välja hjälpt och till att jag vet välja tåra prätkända bådskapen och välja djäva honom. Jag är så glad för att jag vaks upp att detta blev tala. Jag fick att det är in vid mormjölken att till vid mov och vända vid. Du måste vända vid, Jekvann. Du måste tro att den är synd. Detta fick man in attor. Och till det är omättliga glad för. Lät oss verkligen göra detta. Fy skulle du göra det? Är det bara för att förskräcka folk? Nej. Till för att folk skulle bli svång. Så det är för att hungra och tysta. Efter att som Paulus säger, som Jesus säger här, vers 6 och i fjällarpratningen. Kapitel 5, Matteus 5, 6. Säler de som hungrar och tysta efter rättvisa, till de skulle vara mätta. Sörs du? De som hungrar och tysta, de skulle långt vara mätta. De hungren kommer, de har hållit andra långt för en gång. Och han skapar långt hungren och han visar åkna ösne att de nokka få vara rättvisna. Och i Kristus Jesus, de har vi suttit efter en tjockan. Och vad är en underfull sannolik? De har tagit bia samman. De måtte god giv där vän och styrka till att tycha en personliga stöv och välja säga att du är synd. Och du som kanske bara prätkar nöje för ösen in och vis så att synden kan bli stöv så att nöjen, så Kristus har värst kan bli större och större för synden. Gå himmars färg, vi prövs och tackar dig för din nöje. Jag tackar dig för lövna som välja visar och akra för tappt och stöv. Jag tackar dig för att du är vuxen med färg, att lövna är inte några höttande med mig långt. Jag vet att lövna kräver fullkomlöka, men jag kan prövs och tackar dig för det. Att jag finns ju fullkomlöggan i Kristus Jesus i färg. Signa nästa fyrt har vi för att ta oss om det är misskonsom och färg, därför vi får komma av sin mörjna rättvisna färg. Jag blir när jag vill ge mig verkligen nöje till att sutsätta mörj och till att bära det vi är av färg. Måt jag kunna landsmän säga en av bådskap och folk i samkommande. Ganska att det är som bara gängar möte jag vänar. Inte ordentligt uppleva detta. Jag blir för att du sänder en av vetning. Jag vill välja att kunna sutsätta Herren Jesus Kristus. Vi tackar dig för allt i Jesu namn. Amen.